Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Alltså, when will this stop? Jag är uppe i över 35 öppningar nu. Jag var igår och skulle köpa lite värktabletter för att jag har lite problem med min handled. Och sprang in på den här. Det här är alltså Apolivas, alltså Apoteket AB:s adventskalender. Och den här kostar ungefär 500 kronor och jag kunde som sagt inte låta bli. Så jag köpte den här, den är jättefin. Och därför tänkte jag såklart att jag skulle öppna den. Jag har faktiskt inte ens, nu ska vi se här, öppnat den här än. Oj, oj, oh lord. Vad fin. Jätte, jättefin. Så Apoliva är ju ett sånt här apoteksmärke och har ofta väldigt snälla produkter, oparfumerade produkter och sådär. Så att jag är väldigt taggad, för jag är ju egentligen ganska känslig även om jag försöker att inte vara det. Så det är alltid kul tycker jag. Plus att Apoliva är väl härligt tror jag. Jag tror att många av er tycker det är roligt. Det jag vill säga också är att jag har ingen reklamlänk till det här för att jag fick avslag på den. Man får typ ansöka om det hos apoteket, varför vet jag inte. Så att jag har ingen reklamlänk och kommer inte heller skaffa någon. Så det är bara att köpa den om ni vill köpa den. Men idag så kör vi igång. Jag vill också säga det att jag tävlar ju ut flera stycken kalender på min kanal. Bodyshop, tre stycken Bodyshop, en Revolution, allt innehåller bioterm. Och mycket mycket mer. Det är bara att kolla på mina andra adventskalendervideor som det berör. Så vet ni vad det är. Glöm inte bort heller att prenumerera om ni inte redan gör det. Snart når vi 20 000 prenumeranter här på kanalen. Det är ju helt fantastiskt. Men nu kör vi igång. Lucka nummer ett är... Nu ska vi se. Aj, aj. Jag ska bara dra den här lite närmare för att jag har ju som sagt ont i min handled. Så jag är inte så stark i den här handen. Nu ska vi se. Oh, i första så är det ett läppstift ser det ut som. Och det här läppstiftet, oh, en lite mer mjutad röd färg. Oh, vad lyxig den här, mörkrosa står det. Den är väldigt så här, oh, det är en magnetisk closure. Tjuk. Och den känns jättetung och lyxig. Aldrig testat ett läppstift från Apoliva. Det blir jättegud, gud vilken fin första lucka. Lucka nummer två är här borta. Och där i är det en body lotion. Och det här är milt parfymerad, skönt mjukgörande och återfuktande body lotion. Står det någon doft? Ja, jag vet inte om jag tyckte att den var så parfymerad överhuvudtaget. Eller ska jag smörja in mig? Och jag har faktiskt testat lite olika lotions och så ifrån Apoliva. Eftersom jag smörjer mig väldigt mycket så testar jag väldigt mycket smörgrejer. Alltså body lotion är alltid nice. Plus att det här är 50 ml. Det är inte en så dum storlek om jag får säga det själv. Det här är ju inte en jättedyr kalender. Så jag förväntar mig inte massa full size. Men än så länge så ser det ju lovande ut. I lucka nummer tre så är det en penna av något slag, nu ska vi se. Eyepen, brun. Det är alltså en brun kajalpenna, ser jättefin ut. Jag brukar säga det ofta att vi vill inte ha svarta kajalpennor i kalendrar längre för att vi har allihopa en svart kajalpenna. Däremot en brun kanske vi inte alla har. Super super härligt, verkar också vara en full size. Gillar bruna pennor överlag, det är en i trä. Det gillar jag, lättare att... vässa dem, hålla dem fräscha, allting. Much excited, alltså gud vad fin den här. Det här är en av de finaste estetiskt sett kalendrar som jag har öppnat. Nu ska vi se här, vart är själva... Oh, ja. Jag sticker in, finns detta här. Lucka nummer fyra har ganska standard ändå. Tofsar. Svarta, vanliga tofsar. Fair enough, klassiska hårsnoddar, 12 stycken. Alltså det är, den kostar 500 kronor, det är alltså inte en jättedyr kalender, men är riktigt bra med tofsar liksom. Den lägger jag direkt i min tofshög, eller min lilla hårhög. Om ni undrar förresten om mitt hår, varför det ser roligt ut bakifrån så håller det på att självtorka. Lucka nummer 5 är det ett läppglans tror jag. Det här är lipgloss, ljus beige. Åh, vad drömmigt. Kommer absolut att testa. Har ju verkligen börjat gilla läppglans. Återigen, älskar komponenten. Det är enkelt, det är lite matt, det är lite tyngd i produkten. Super, super fin färg. Oh, men I like it a lot. Den där kommer vi absolut testa hittills. Sjukt bra kalender, verkligen. Shit. Bra jobbat, Apoliva. Om det där förresten skulle ändras någonting med reklamlänken så kommer jag att uppdatera det i kommentarsfältet. Så jag kan alltid kika där innan ni beställer den.
Men som sagt, det fick avslag, jag vet inte varför riktigt. Men så är det ibland. Apoliva Hair Care Shampoo. Det här är alltså ett shampoo. Som luktade helt fantastiskt. Gud vad roligt. Mjukgör och vårdar håret, berikat med stärkande silkes- och veteproteiner. Spännande. Gud, jag har så mycket schampon och sånt där, du vet, att testa ut. Jag kan alla dessa kalendrar alltså. Lucka nummer 7 är... Den försvann... Oj, nej. Nu ramlade någonting ner här från en annan lucka. Det var ju tråkigt. Det här är i alla fall en eyebrow pen i ljusbrun. Det är alltså en brynpenna. Men den här kommer ju vara definitivt för ljus för mig, det ser jag. Så den här får någon annan, men även den här är full size. Gud, det känns som att allting typ är i full size. Jag är riktigt imponerad. Kul med en full size ögonbrynspenna. Men som sagt, för ljus för mig. Men det är okej, okay. Allt kan inte passa färgmässigt liksom. Lucka nummer 8. Här i är det ett läppcerat, alltså ett läppsyr helt enkelt. Och jag, det här har jag faktiskt använt flera gånger och tycker jättebra. Så det är ett cerat för läpparna. Någonting som vi alla behöver så här års. Så det var ju riktigt, riktigt nice. Alltså gud, det här är en av de bästa kalendrarna vi har öppnat hittills. Så himla många full size grejer och grejer som vi faktiskt kommer använda liksom. Lucka nummer 9 och lucka... Åh nej! Överlevde du? No, jodå. Och saker som vi faktiskt kommer använda. I lucka nummer 9 så är det ett blush i färgen 4, mörkrosa. Och det är verkligen precis vad det är. Det är en mörkrosa, hade passat perfekt till den här looken. Älskar, kommer absolut att testa. Så himla himla roligt, gud vilken bra blandning på produkter. Jättemycket smink, jag tror inte jag fått så här mycket smink i någon kalender typ. Lucka nummer 10, nu ska vi se här. Där är det en rengöringslotion, tar skonsamt bort makeup och smuts. Gud vad spännande. Som innehåller oljor som skonsamt rengör ditt ansikte. Alltså gud vad spännande, den här ska jag absolut testa. Rengöringslotion alltså från Apoliva. Det här måste ju också typ vara en full size, det är 50 ml. Det är inte snålt alltså, det är riktigt riktigt bra. 10 var det där, alltså gud, har vi fått någon ministorlek ens? Jag tror fan inte det. Sjukt, sjukt bra. Det skulle ju vara tofsarna då, som man kanske inte är så med på. Lucka nummer 11. Jag ser ingen. Där nere har jag lucka nummer 11. Åh nej. Åh nej. Där i har vi också det matchande balsamet till shampoo. Schyssta storlekar, här kan man absolut i några veckor se hur man tycker om det. Luktar ju fantastiskt bra. Jättekul tycker jag. Bra storlekar faktiskt för att testa, riktigt bra. Lucka nummer 12. Där i har vi någonting mer och det är lipstickpen i röd. Oh lord, det var fin. Åh, gud, vad himlans fint alltså. Återigen, en full size. Sjukt. Jag ska verkligen försöka fixa en reklamlänk till det här känner jag. För att det här är en kalender som ni kommer vilja köpa. Jag säger bara det. Så kolla nere under videon eller i kommentarsfältet om det finns en reklamlänk och använd gärna den i så fall. Vad sa vi att det där var nu då? 12 eller? Var det? Ja, 13 är hemma nu då. Oj. Där har vi en, den obligatoriska handkrämen. Och jag älskar handkräm så det är okej för mig. Det här är Passion and Nature, berikad med centella astica. Det är i alla fall doft av vit grapefruit, liljekonvalj och sadelträ. Och jag kommer inte öppna den nu men jag kommer behålla den för att jag älskar handkrämen. Men jag har en så här stor påse nu med handkrämer. Jag kommer vara sett liksom för resten av livet, men I love it. Alltså jag gör verkligen det. Lucka nummer 14 är en stor en. Uppfriskande ansiktsmask. Okej, uppfriskande ansiktsmask. Och det här är alltså en vad ska man säga, en engångsgrej. Man ska låta den vara på i 5 minuter, skölj sedan av. Massera in i huden. Alternativt massera in i huden och låt verka över natten. Gud vad roligt, den där ska vi testa. Jag tror vi testar den i en liten Instagram tutorial. Så kika där och följ mig på Instagram hörni. Jag är jätterolig. Jag lovar.
I lucka nummer 15 så är det en pennvässare. Och det har jag också fått 600 stycken, så den här behöver jag inte ha kvar. Men det är en pennvässare med tjock och smal. Det är bra. Det är riktigt bra. Det är riktigt, riktigt bra faktiskt. Lucka nummer 16. Den har vi här nere. Nu ska vi se här. Vad detta är. I den här så är det ögonkräm för normal till torr hud. Återfuktar och gör huden smidig. Återigen, en full size. Asså, vad gör ni, Apoliva? You go! Älskar denna. Så himla roligt med en härlig ögonkräm, hörni. Älskar, älskar, älskar en bra ögonkräm. 17 var det nu, va? Jag tror det är. Oj då. Där i är det ett rengöringsmos. Till ansiktet, alltså rengöringsmos. Det här kan jag tänka mig är en mindre storlek, men det är fortfarande en grym storlek. 70 ml. Och det är en cleansing rengöringsmos. Rengör skonsamt och effektivt i ett med ett luftigt skum utan att torka ut huden. Innehåller bland annat glycerin och delar av innehållet är chiasmörbaserat. Okej. Okay. Alltså, inte för att vara negativ nu, men jag trodde knappast att en apoteket kalender skulle hoppa upp typ till topp 3 bästa kalendrarna. Just saying alltså. Kalender, eller lucka nummer 18 är, återigen, full size. Det här är lipgloss i rosa röd. Det är alltså ett väldigt, väldigt skimrigt rosa rött lipgloss. Och det ser ut som en fucking dröm. Väldigt likt det jag har nu. Faktiskt. Alltså shit. Det här är det sjukaste jag har öppnat. Det här måste ni göra igen, Apoliva. Fy fan vad bra jobbat. I lucka nummer 19 så ligger det ytterligare en handkräm faktiskt. Och det är en handkräm som är parfymerad med jasmin, ros och druva. Gud vad roligt. Jag har inte testat Apolivas handkrämer, så det blir ju roligt. Nu har jag ju 2. Här har det ramlat ner. Vi kan lika bra visa den här, för att jag vet inte vilken lucka den kommer från, för den har ramlat ner liksom i en av de öppnade luckorna. Men det här är deras snedställda pincett. Den är också nyckeltestad. Och riktigt nice. Nickeltestad. Nyckeltestad, det går bra nu. Nickeltestad. Super nice. Jag vet som sagt inte vilken lucka det är riktigt. Vad är jag på egentligen? 19 är jag på. 20 är där. 23 är där. 19, eller var det där 19? Jo, men 19 var ju den jag öppnade, för fan. Då tar vi 20 då, den är här nere. Och det är en duschkräm ifrån Apoliva. Och det är en milt rengörande och fuktighetsbevarande. Åh, duftar jättegott. Amazing. Det enda de verkligen har dragit ner storlekarna på är lite såhär dusch och shampoo och sånt. Och det är helt okej. Såklart. Lucka nummer 21. Där borta, du vet, nu börjar det bli svårt att se. Här borta är lucka nummer 21. Och där i är det en läppprodukt till. Och det här är lipstickpen i ljusrosa. Åh, yes. Jävlar vad fint. Oj, oj, oj. Oj, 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 säger jag bara. Den ska vi använda. Lucka nummer 22 är här borta i hörnet. Ska vi se här om vi kan få upp den. Och där är det återigen en lugnande ansiktsmask, och det är en lugnande ansiktsmask med squalene och ginseng. Så man kan antingen applicera, tvätta bort efter en stund eller låta verka över natten. Spännande, då måste vi testa. Lucka nummer 23. Det var där pincetten var då, för där är det ju ingenting i, och det var den som hade åkt ner då. Och den sista luckan för i Apolivas kalender är en Upp och Natur fotkräm. En härligt mjukgörande fotkräm, rik på naturliga oljor och chiasmör. Älskar, älskar allting som har att smörja sig. Jag vill lukta på hur den luktar. Mm. Nej, det var plomberad, då ska vi inte öppna den. För då kanske vi är bort den ändå, även om jag älskar fotkräm. Okej. Okay. Jag tror att jag har öppnat alla luckor. Jag dubbelkollar alltid sen. Det här är, utan att överdriva, för 500 kronor, en av de bästa adventskalenderna vi har. Vi har mer eller mindre bara full-size-produkter.
enda testerna är ju de här. Bara två tillbehör, en pincett är alltid jättebra. En pennvässare med två hål är också unikt från alla de här. Bra varianter utav färger, bra uppdelning, jättebra. Den här skulle typ vem som helst bli glad över. Ärligt talat, jag är jätteglad över den här. Att jag är så glad att jag råkade springa på den här och handla den här. Så himla bra. Bra jobbat apoteket! Om jag fixat en reklamlänk, vilket jag hoppas, så lämnar jag den här nere. Annars så får ni köpa den utan en reklamlänk. Tack så mycket för din stötta, glöm inte bort att lämna en kommentar. Ha en jättebra dag, och sen syns vi igen i min nästa video.